Jag förklarar fullmäktiges möte öppnat och hälsar fullmäktige medlemmarna välkomna. Vi förrättar namnupprop. Ahlskog Lasse. Ahlvik Leo. Andersén Gun. Andersén Sten. Blomqvist Rolf. Boström Kai. Borta. Ede Ture. Edström Bo. Eglö Gudrun. Eriksson Roger. Finnepär Erik. Forsén Lars. Granstub John. Djufors Torvald. Höglund Bo Santi. Kas Gustav. Kivikangas Tarja. Selma Nulla. Korkeaho Raimo. Lillqvist Ole. Lillqvist Peter. Borta. Lindfors Ralf. Löv Pär. Mattsson Bo Anders. Nystrand Håkan. Ulin Tommy. Pettersson Pär Erik. Pettil Bo. Sandberg Henrik. Snellman Johan. Snellman Sixten. Tupeli Aulis. Wikström Muuna. Sitra Alla. Borta. Öström Mai. Törnqvist Öjsen. Sundsten Karl. Forsman Rakel. Vi kan då konstatera att sammanträdet är lagenligt sammankallat och beslutfört med hänsyn till antalet närvarande fullmäktigeledamöter. Torde så. Och så valar två protokollsjusterare. Till protokollsjusterare torde väljas Andersén Gun och Andersén Sten. Finns det andra förslag? Icke. Då väljs dessa till protokollsjusterare. Paragraf 12. Befrielse från tjänst. Enqvist. Diskussion. Diskussionen avslutad. Vi konstaterar då att kommunstyrelsen har kommunfullmäktige har beslutat i enlighet med kommunstyrelsens förslag. Och ärendet därmed avslutat. Paragraf 13. Val av medlemmar och suppleanter i nämnder och direktioner för åren 1993 till 1996. Diskussion. Bo Pettil. Då gör vi på det viset att vi tar en nämnd i gången och vi börjar med centralvalnämnden. Herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Vi har en diger lista som vi ännu sista minuter lite ändrar på, så jag kommer att läsa upp namnen. Ordinarie Kakkur Sture, suppleant Norrina Iris. Ordinarie Bergqvist Helena, suppleant Forsell Ulla. Ordinarie Backman Karola, suppleant Lind Birgitta. Ordinarie Vilman Johan, suppleant Tjekko Gunnevi. Till ordförande föreslås Sture Kakkur och vice ordförande Johan Vilman. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Vi föreslår i centralvalnämnden Ulla Eklund och som hennes suppleant Maila Hägglund. Finns det andra förslag?
Jag kan då konstatera att här har föreslagits Sture Kakkor med Iris Norrena som suppleant, Bergqvist Helena med Forsell Ulla som suppleant, Backman Karula med Lind Birgitta som suppleant, Vilman Johan med Tjekko Gunnevi som suppleant och Eklund Ulla med Heglund Maila som suppleant. Och till vice ordförande har då föreslagits Sture Kakkor och till vice ordförande Johan Vilman. Och då kan vi väl konstatera att i den här nämnden så är de här suppleantarna inte personliga. Det behöver framhållas i det här sammanhanget också. Kan vi då konstatera då att dessa, eftersom det inte har kommit andra förslag, så förklarar jag diskussionen avslutad. Och vi kan då konstatera att dessa har valts till centralvalnämnden i Pedersöre kommun. Förmyndarnämnden. Ordinarie. Roslund där. Suppleant Hatt Hans. Therese Kristina. Suppleant Fransén Mats. Strömsnäs Ingmar. Suppleant Barka Ralf. Jansson Stig-Göran Åman Karola. Suppleant. Och till ordförande föreslår jag Per Roslund. Finns det andra förslag? Här är då, fanns det inget förslag om vice ordförande. Finns det förslag om vice ordförande? Kristine Teres. Här är då föreslaget till ordinarie Per Roslund som samtidigt har föreslagits till ordförande. Hans Hatt, suppleant. Teres Kristin som samtidigt också har föreslagits till vice ordförande med Mats Fransén som suppleant. Och Strömsnäs Ingmar med Barkar Alf som suppleant. Och Jansson Stig-Göran med Åman Karola suppleant. Och då inga andra förslag har framkommit under diskussionen, så konstaterar jag att dessa har blivit valda till förmyndarnämnden i Pedersöre. Revisorer. TFSK-revisor Sandos Mikael. Ordinarie medlemmar Aspfors Christer, suppleant Hult Henrik. Greg Helgi, suppleant Kas Karl. Lind Sune, suppleant Hatt Birgitta. Verno Maivor, suppleant Portin Staffan. Alskog Håkan, suppleant Jansson Stig-Göran. Och till ordförande föreslår jag Christer Aspfors. Och vi föreslår Portin Peter som ordinarie suppleant och Anita Eriksson som, alltså som ordinarie medlem och som suppleant Anita Eriksson. Här borde väl också vara en vice ordförande. Finns det andra förslag? Finns inte. Konstaterar jag att följande har föreslagits till revisorer från FSK då, från FSKs revisor Mikael Sandås. Christer Aspfors som också föreslås till ordförande, suppleant Henrik Hult, Helge Gregg, suppleant Karl Kass, Sune Lind, suppleant Birgitta Hatt, Maivor Värnå som också föreslås till vice ordförande med Staffan Portin som suppleant, Håkan Alskog med Stig-Göran Jansson som suppleant och Peter Portin med Anita Eriksson som suppleant. Eftersom inga andra förslag har framkommit, så konstaterar jag att dessa har blivit valda till revisorer. Byggnadsnämnden. Vi föreslår Helman Peter som ordinarie och samtidigt som ordförande och suppleant Leo Alvik. Petter.
Lim Peter, ordinarie. Kankus Kent, suppleant. Brännkär Klas Erik. Kjellman Leif, suppleant. Himborg Gunn. Lönnbäck Peter, suppleant. Hägglund Ralf. Hägglund Karl-Erik, suppleant. Borgmästare Sky. Häggman Bengt, suppleant. Häggman Sixten. Vik Peter, suppleant. West Tom Long, Nabba Max, suppleant. Alskog Lasse, Rönnqvist Håkan, suppleant. Och till vice ordförande föreslår jag Levlin Peter. Finns det andra förslag? Om inte, så konstaterar jag då att här har föreslagits till ordinarie Peter Hellman, som också föreslås till vice ordförande, med Leo Alvik som suppleant. Peter Levlin, som också föreslås till vice ordförande, med Kent Kankos som suppleant. Och Klas-Erik Brännkär med Leif Kjellman som suppleant. Gun Inborg med Peter Lönnbäck som suppleant. Ralf Häggblom med Karl-Erik Häggblom som suppleant. Kai Borgmästas med Bengt Häggman som suppleant. Sixten Häggman med Peter Wik som suppleant. Tom West med Max Långnappa som suppleant. Lasse Alskog med Håkan Rönnqvist som suppleant. Konstaterar att eftersom inga andra förslag framlagts, konstaterar att dessa då har valts till byggnadsnämnd i Pedersöre. Brand- och befolkningsskyddsnämnden. Sjöskog Anders, suppleant. Eklöv Håkan. Lassén Jonas, suppleant. Harry Edström. Holmström Barbro, suppleant. Haasiosalo Barbro. Snellman Erik, suppleant. Mård Boris. Andersén Thomas, suppleant. Nyström Thomas. Borgmästars Kent, suppleant. Göran Backman Göran. Mokkonen Ann-Charlotte, suppleant. Per Olena. Och till ordförande föreslås Anders Sjöskog. Vi föreslår Andersén Sten som ordinarie och samtidigt som vice ordförande och Greve Rolf till hans suppleant. Här har då föreslagits följande. Anders Sjöskog, som också föreslås till ordförande, med Håkan Eklöf som suppleant. Jonas Lassén med Harry Edström som suppleant. Barbro Holmström med Barbro Haasiosalo som suppleant. Erik Snellman med Boris Mård som suppleant. Thomas Andersén med Thomas Nyström som suppleant. Kent Borgmästars med Göran Backman som suppleant. Ann-Charlotte Mokkonen med Per-Ole Ena som suppleant. Sten Andersén, som också föreslås till vice ordförande, med Rolf Greve som suppleant. Finns det andra förslag? Finns inte. Kan då konstatera att fullmäktige har valt dessa till brand- och befolkningsskyddsnämnd i Pedersöre. Miljövårdsnämnden. Ordinarie Nystrand Håkan, suppleant. Kjellman Mats. Julfors Torvald, suppleant. Wikman Harry. Back Leif, suppleant. Järn Göran. Lindqvist Peter, suppleant. Häggblom Jan-Erik. Lindqvist Rurik, suppleant. Hedman Jens Ole. Pettersson Sten, suppleant. Sandbacka Rita. Höglund Sverre, suppleant. Vid Jan Anders. Till ordförande föreslås Håkan Nystrand och till vice ordförande Torvald Julfors. Eklund. Föreslår Stordal Maj-Britt ordinarie, Kronqvist Per suppleant. Här har föreslagits följande personer till miljövårdsnämnden. Håkan Nystrand, som samtidigt föreslås till ordförande, med Mats Kjellman som suppleant,
Torvald Djufors som samtidigt föreslås till vice ordförande med Harry Wikman som suppleant, Leif Back med Göran Järn som suppleant, Peter Lillqvist med Jan-Erik Häggblom som suppleant, Rurik Lindqvist med Jens-Ole Hedman som suppleant, Sten Pettersson med Rita Sandbacka som suppleant, Sverre Höglund med Jan-Anders Witt som suppleant, Maj-Britt Stordal med Per Kronqvist som suppleant. Finns det andra förslag? Finns inte. Kan då konstatera att de föreslagna personerna har blivit valda till miljövårdsnämnden i Pedersöre. Landsbygdsnämnden, Petter. Ordinarie, Kas Gustav, suppleant, Jansson Mikael, Sandbacka Alf, suppleant, Långsjö Ole, Snellman Johan, suppleant, Östman Charles, Andersén, Jan, suppleant, Brentjär Göran, Lillqvist Ole, suppleant, Löv Mikael, Enqvist Sven, suppleant, Elström Peter, Vormestas Görel, suppleant, Kaastet Raija, Lindfors Ralf, suppleant, Norbe Kulav, Jansson Tulev, suppleant, Häggblom Jan-Erik. Till ordförande föreslås Gustav Kass, vice ordförande Alf Sandbacka. Finns det andra förslag? Finns inte. Jag kan då konstatera att följande personer har valts till landsbygdsnämnden. Gustav Kass, ordförande, Mikael Jansson, suppleant, Alf Sandbacka, vice ordförande och Långsjö Ole, Ole Långsjö som suppleant, Johan Snellman, Charles Östman, Jan Andersén, Göran Brentjär, Ole Lillqvist, Mikael Löv med Mikael Löv som suppleant, Sven Enqvist med Peter Enström som suppleant, Görel Borgmestas med Raja Karlstedt som suppleant, Ralf Lindfors med Ola Norbeck som suppleant och Torleif Jansson med Jan-Erik Häggblom som suppleant. Kan du anse att dessa är valda till landsbygdsnämnd i Pedersöre kommun för denna period? Sen går vi till socialnämnden och Petter. Ordinarie Wikström Mona, suppleant Nylund Alvin, Svenfeldt Linnea, suppleant Maud Krister, Wik Brittinger Bondegård, Elisabeth suppleant, Topeli Aulis, suppleant Mattbäck Jarl, Ingeström Marit, suppleant Dalbacka Iris, Forsén Ruth, suppleant Nykung Lismarie, Snellman Alf, suppleant Eklund Gui, Tjekko Gui, suppleant Mattius Håkan, till ordförande föreslås Mona Wikström och vice ordförande Linnea Svenfeldt. Vi föreslår Löv Tola som ordinarie och Hanni Koski Satu som suppleant. Det var en förändring. Finns det andra förslag än dessa? Finns inte. Kan vi konstatera att Sandberg, jaha. Jag har inte ett förslag, men jag vill bara konstatera att i och med att Mona Wikström vet med fullmäktiges vice ordförande vet att ordförande i socialnämnden så ges socialnämnden en förhållandevis starkare ställning än övriga nämnden i denna kommunförvaltning. Det här tycker jag att vi ska lägga på minne och hoppas att Mona Wikström inte utnyttjar sin ställning som vice ordförande för att göra socialnämnden starkare än andra nämnden. Är diskussionen avslutad? Avslutad. Jag konstaterar att det inte har framkommit andra förslag än dessa som föreslagits. Och konstaterar att följande personer då valts till socialnämnden. Mona Wikström ordförande med Alvin Nylund som suppleant. Linnea Svenfeldt som vice ordförande med Maud Krista Mård som suppleant, Brittinger Wik med Elisabeth Bondegård som suppleant, Aulis Tupeli med Jarl Mattbäck som suppleant, Marit Ingeström med Iris Dahlbacka som suppleant, Rud Forsén med Lis-Marie Nykung som suppleant, Alf Snellman med Gui Eklund som suppleant, Gui Tjekko med Håkan Matjus som suppleant,
och Tuula Löv med Satu Hannikoski som suppleant. Ja. Bara en kommentar. Vi konstaterar då att dessa personer har valt till socialnämnden. Vi går vidare. Skolnämnden. Petty. Ordinarie Sandberg Henrik, suppleant Forsman Rakel. Löv Pär, suppleant Kass Lars. Eström Bo, suppleant Helon Gunilla. Pitkänen Pentti, suppleant Höglund Tuula. Tervola Päivi, suppleant Miettinen Sisko. Snellman Sixten, suppleant Viik Margot. Ede Tuure, suppleant Päiville Marianne. Tjekku Marianne, suppleant Löv Ulla-Britt. Till ordförande föreslås Henrik Sandberg. Till vice ordförande Pär Löv. Vi föreslår Sjö Maru som ordinarie och Matt Folk Mikael som suppleant. Finns det andra förslag? Finns inte. Konstaterar då att följande personer har valts till skolnämnden. Henrik Sandberg, ordförande. Rakel Forsman som suppleant. Pär Löv, vice ordförande. Med Lars Kass som suppleant. Bo Edström med Gunilla Hellun som suppleant. Pentti Pitkänen med Tuula Höglund som suppleant. Päivi Tervola med Sisko Miettinen som suppleant. Sixten Snellman med Margot Wik som suppleant. Tuure Ede med Marianne Päivilä som suppleant. Marianne Tjekko med Ulla-Britt Löv som suppleant. Meri Sjö med Mikael Mattfolk som suppleant. Skolnämnden, svenska avdelningen. Bettil. Ordinarie Sandberg Henrik, suppleant Forsman Rakel. Löv Pär, suppleant Eriksson Bo Göran. Hellon Gunilla, suppleant Haasiosala Barbro. Edström Bo, suppleant Portin Kristina. Kass Lars, suppleant Alstedt Van. Nylund Karl-Erik, suppleant Julfors Anette. Snellman Sixten, suppleant Viik Margot. Ede Tuure, suppleant Tjekku Marianne. Till ordförande föreslås Henrik Sandberg, vice ordförande Pär Löv. Och Sjö Maru till ordinarie och Matt Folk Mikael som suppleant. Andra förslag finns inte. Konstaterar då att till svenska skolavdelningen valts Henrik Sandberg som ordförande med Rakel Forsman som suppleant. Pär Löv, vice ordförande med Bo-Göran Eriksson som suppleant. Gunilla Hellund med Barbro Haasiosalo som suppleant. Bo Edström med Kristina Portin som suppleant. Lars Kass med Yvonne Ahlstedt som suppleant. Karl-Erik Nylund med Anette Julfors som suppleant. Sixten Snellman med Margot Wik som suppleant. Tuure Ede med Marianne Tjekku som suppleant. Meri Sjö med Mikael Mattfolk som suppleant. Skolnämnden, finska avdelningen. Ordinarie Pitkänen Pentti, suppleant Mäkipelto Lassi. Tupeli Irja, suppleant Paananen Timo. Höglund Tuula, suppleant Alanen Anne. Miettinen Sisko, suppleant Valtonen Hilkka. Tervola Päivi, suppleant Jutila Raija. Honka Aulikki, Hautamäki, Tapani suppleant. Houtsonen Lenita, suppleant Suomperä Tuulikki. Kattilakoski Sauli, suppleant Sjöstrand Jari. Till ordförande föreslås Pentti Pitkänen, till vice ordförande Sisko Miettinen. Vi föreslår Kanga Seira som ordinarie och Skytte Aila som suppleant. Raimo Korkeaho. Tänä päivänä kantaa tässä kylälehdellä sellainen viesti, että Houkkonen on lehtä lähettelytään ruotsinkielinen ja hän ei voisi silloin edustaa tässä valinnossa. Eli tähän täytyisi valitettavasti toimia. Thank you.
för? Ja, Henrik Sandberg. Jag vet inte det här som det här Korkiaho säger om jag kan hålla med om det, att Holtsonen har sina vardigheter på finska skolan för att jag tror att de är alla. Ja, Korkiaho. Jag vill ha mina koululaissa, ei tarkoita sitä, minä koulutan lapset on, vaan se funktio äidinkieli on, kun koululautakuntaa päätetään niin. Ulla Tjellman. Ordförande, bästa fullmäktige. Det är nog så, jag har talat med Lenita Holtsonen och hon har svenska som modersmål, men familjen är tvåspråkig och de har finska som hemspråk. Så hon är säkert valbar och hon har elever där i ett finska skola. Torvald, Julfors. Ja. Korkea. Lähdetään sitä, että lakin on suoraan tulkittava, niin että äidinkieli täytyy olla se kieli, johon valmennetaan valitaan. Uusi valitettiin ruotsin kieli, mutta se hyväksyttiin, niin sen takia oli nyt suomen kieli käännetty. Mutta siis laki on ihan suoraan sillä kieltä. Se on sama mitä kieltä, kotona puhutaan äidinkieli määrä valtaa. Selma. Hennes mamma är också finska, så de har finska hemma också. Så de kan inte ha ett Ska vi kunna få det här utrett eller på något annat vis? Ja, herr ordförande, jag skulle föreslå att för att inte ställa till några extra problem så kanske vi hittar ett nytt namn istället för det här, så får vi det här utrett. Och med gränsfall så borde vi ha det som verkligen. Så det kanske är bra om det kommer nya förslag. Henrik Sandberg. Jag ordförande, jag vidhåller att Holtsonen är väldigt, jag tycker att det kan prövas i det här följande instansifall i det här kassan. Det här är i alla fall ett skolan som är väldigt. Korkeaho. Konstatera här att det inte finns flera förslag än det här en som ska tillsättas. Här finns då det här så många som ska finnas i den här finska avdelningen. Det kommer ytterligare förslag. Och konstatera då att följande personer har valts till finska skolavdelningen. Ordförande Pentti Pitkänen med Lasse Mäkipelto som suppleant. Irja Tupeli med Timo Paananen som suppleant. Tuula Höglund med Anne Alanen som suppleant. Sisko Miettinen, vice ordförande med Hilkka Valtonen som suppleant. Päivi Tervola med Raja Jutila som suppleant. Aulikki Honka med Tapani Hautamäki som suppleant. Lenita Holtsonen med Tuulikki Suomperä som suppleant. Sauli Kattilakoski med Jari Sjöstan som suppleant. Eira Kangas med Aila Skytte som suppleant. Dessa konstateras då valda till finska skolavdelningen. Skolnämnden finska avdelningen. Kulturnämnden. Ordinarie Kirkangas Tarja, suppleant. Väst Syne. Portin Max, suppleant. Eglund John. Andersén Gunn, suppleant. Palm Inger. Höglund Lea, suppleant. Hellund Helena. Blomqvist Leif, suppleant. Backlund Britta. Asp Karin, Nylund Elsimaj, suppleant. Blomqvist Rolf, suppleant. Lillqvist Annika. Vik Hestbacka Karita, suppleant. Vik Ragnin. Till ordförande föreslås Tarja Kivikangas, vice ordförande Max Portti. Eklund.
vi föreslår Björklund Ritva som ordinarie och Reitti Matti som suppleant. Fanns det andra förslag? Finns inte. Kan då konstatera att följande personer valts till kulturnämnden. Tarja Kivikangas ordförande, Sune West suppleant, Max Portin vice ordförande med John Eklund som suppleant, Gun Andersén med Inge Palm som suppleant, Lea Höglund med Helena Hellund som suppleant, Leif Blomqvist med Britta Backlund som suppleant, Karin Asp med Elsemaj Nylund som suppleant, Rolf Blomqvist med Annika Lillqvist som suppleant, Karita Wik Hestbacka med Ragni Wik som suppleant, Ritva Björklund med Matti Reitti som suppleant. Kan då konstatera att dessa har valts. Idrottsnämnden. Ordinarie Wik Ingvald, suppleant Mandabacka Peter, Storbjörk Bo, suppleant Riska Göran, Alstedt Peter, suppleant Löv Svante, Sundsten Karl, suppleant Larsson Marlén, Nilsson Rainer, suppleant Högnes Lars, Pettersson Per-Erik, suppleant Sandell Sisko-Lisa, Berger Gunnhild, suppleant Lassén Marianne. Till ordförande föreslår jag Ingvald Wik och till vice ordförande Rainer Nilsson. Eklund. Vi föreslår Alvik Leo som ordinarie och Korki Aho Lasse som suppleant. Finns det andra förslag? Finns inte. Konstaterar då att följande personer har valts till idrottsnämnden. Ingvald Wik, ordförande, suppleant Peter Manderbacka, Bo Storbjörk, suppleant Göran Riska, Peter Alstedt, suppleant Svante Löv, Karl Sundstedt, Sundsten, suppleant Marlene Larsson, Raine Nilsson, suppleant Lars Hagnäs, Per-Erik Pettersson, suppleant Sisko-Liisa Sandell, Gunhild Berger, suppleant Marianne Lassén, Leo Alvik, suppleant Lasse Korkeaho och då till vice ordförande Raine Nilsson. Kan konstatera att dessa har valts till denna. Följande tekniska nämnden. Ordinarie Stenbacka Edgar, suppleant Kjellman Leif, Edi Rabbe, suppleant Alskog Jan-Erik, Snellman Henry, suppleant Rönnvall Jan-Erik, Hermela Jaar, suppleant Lillqvist Peter, Dalin Bodil, suppleant Molander Carl Gustav, Hemming Holger, suppleant Björklund Bo, Ena Gui, suppleant Högkoll Jens, Matius Nils-Erik, suppleant Nils-Olof Backa. Till ordförande föreslås Edgar Stenbacka och vice ordförande Rabbe Ede. Eklund. Vi föreslår Matsson Bo Anders som ordinarie och Kirsila Karlo som suppleant. Finns det andra förslag? Finns icke. Kan då konstatera att följande personer har valts till tekniska nämnden. Edgar Stenbacka, ordförande. Leif Kjellman, suppleant för Stenbacka, Rabbe Ede, vice ordförande med Jan-Erik Alskog som suppleant, Henry Snellman med Jan-Erik Rönnvall som suppleant, Jarl Härmälä med Peter Lillqvist som suppleant, Bodil Dahlin med Carl Gustav Molander som suppleant, Holger Hemming med Bo Björklund som suppleant, Gui Ena med Jens Högkull som suppleant, Nils-Erik Matjus med Nils-Olof Backa som suppleant, Bo Anders Mattsson med Karlo Kirsilä som suppleant. Jag kan då konstatera att dessa valts till tekniska nämnden. Vägsektionen inom tekniska nämnden. Ordinarie Jarl Härmälä, suppleant Lillqvist Peter, Björklund Bo, suppleant Ena Gui, Nils-Olof Backa, suppleant Alskog Jan-Erik. Till ordförande föreslås Jarl Härmälä. Fanns det andra förslag?
Om inte så kan vi konstatera att till vägsektionen valts Jar Härmälä som samtidigt är ordförande med Peter Lillqvist som suppleant, Bo Björklund med Guy Enna som suppleant och Nils Olof Backa med Jan-Erik Ahlskog som suppleant. Bostadssektionen. Petti. Ordinarie Dahlin Bodil, suppleant Molander Carl Gustav, Snellman Henry, suppleant Kjellman Leif, Hemming Holger, suppleant Björklund Bo, Mattias Nils-Erik, suppleant Edi Rabbi, Högkull Jens, suppleant Enna Guy, till ordförande föreslås Bodil Dahlin. Fanns det andra förslag? Om inte så kan vi då konstatera att följande valts till bostadssektionen. Bodil Dahlin, ordförande med Carl Gustav Molander som suppleant, Henry Snellman med Leif Kjellman som suppleant, Holger Hemming med Bo Björklund som suppleant, Nils-Erik Mattius med Rabbe Ede som suppleant, Jens Högkull med Guy Enna som suppleant. Här tog det väl också vara nödvändigt med vice ordförande i dessa sektioner. Vi kunde ta det på samma gång här. Så finns det förslag till vice ordförande? Till vägsektionen föreslår jag Nils-Olof Backa och till bostadssektionen Holger Hemming. Vi kan väl då konstatera att i vägsektionen, eller finns det andra förslag till vice ordförande? Finns inte. Kan då konstatera att i vägsektionen, till vice ordförande vägsektionen har då förordnats Nils-Olof Backa och till vice ordförande i bostadssektionen Holger Hemming. Vi går då till val av direktioner, skoldirektioner. Då har vi Bennes skola. Ordförande Järn Göran, ordinarie, suppleant Lövik Rolf, Ekman Frank, suppleant Näsi Gunmai, Haasiosalo Barbro, suppleant Hellon Gunilla, Löv Yvonne, suppleant Roos Kärstin, Andersén Roger, suppleant Viljama Eero. Till ordförande föreslås Göran Järn och till vice ordförande Roger Andersén. Personalens representanter Nyberg Marianne, Kjellman Järn. Finns det andra förslag än dessa? Om inte så konstaterar jag att dessa är valda till Benneskolas direktion. Stav Bäckbyskola. Ordinarie Mattvik Fredrik, suppleant Aina-Soja Solveig, Backman Karita, suppleant Sandberg Margareta, Alvik Harry, suppleant Maud Bengt, Backström Harry, suppleant Lindström Greger, Sandbacka Rita, suppleant Alvik Hans, personalens representant Rita Lind, Mattbäck Halvar och till ordförande föreslås Fredrik Mattbäck, vice ordförande Karita Backman. Finns det andra förslag? Finns inte. Då förklarar vi dessa valda till direktion för Bäckbyskolan, Edsevöskolan. Sandstedt Bjarne, suppleant Ralf Bredaholm, Holmström Barbro, suppleant Söderman Birgitta, Stenbacka Håkan, suppleant Kempi Helmer, Hagvik Ullamaj, suppleant Södergård Nils-Erik, Kulla Henry, suppleant Backman Marita, personalens representant Lindell Brita Mattsson Bojen. Till ordförande föreslås Stenbacka Håkan och till vice ordförande Kulla Henry. Finns det andra förslag? Finns inte. Konstaterar då att Edsevö skola har valts dessa personer. Sen till Edsevön koulu. Till ordinarie Takala Arja, suppleant Kattilekoski Sauli,
Sundqvist Bo Erik, suppleant Mäkipelto Lassi. Honka Aulikki, suppleant Hautamäki Tapani. Kangas Eira, suppleant Tervola Päivi. Miettinen Sisko, suppleant Houtsunen Lenita. Till ordförande föreslås Miettinen Sisko och till vice ordförande Sundqvist Bo Erik. Finns det andra förslag? Lärarna, ne personalrepresentanter, Kirsilä, Maria-Liisa, Löytyno ja Terttu. Fanns det andra förslag? Finns Korkeaho. Niin, herra puheenjohtaja, pieni korjaus tässä vain. Takala Arjan tilalle varsinaiseksi Mäkipelto Lasse ja Takala Arja varajäseneksi ja puheenjohtajana Mäkipelto Lasse. Ja ta tillbaka det här mitt förslag, det första, för att vi tog det här från listan utan att vi har diskuterat, så det här förslaget som Korkea kommer så godkänner vi oss. Där borde då vi få en supplant för Bo Erik Sundqvist, är det Sauli Kattila-Koski? Ja, okej. Puheenjohtajaksi, kun myöskin varapuheenjohtaja. Se sopii meillekin. Puheenjohtaja on taas tässä tilanteessa se, joka ei ole äidinkiltään. Eli me asetamme itselle vähän kiusalliseen tilanteeseen tässä päälle. Eli olisiko syytä heittää ne toisen päin? Eli käy Sauli Kattila-Koski varsinaiseksi ja Bo Erik Sundqvist niin kuin varajäseneksi. Kommer överens på sättet. Siis kumpit jää mikäli lainkaan, mutta Kattila-Koski on ok. Okei. Konstaterar då här att det här ett följande förslag har framlagts av det här Bo Pettel och av Raimo Korkeaho, och då är det på det viset, om jag har förstått saken rätt, att Lasse Mäkipelto föreslås till ordförande, ordinarie medlem och ordförande, Arja Takala till suppleant. Och Sauli Kattila-Koski doti ordinario ordinareme Bo Erik Sundqvist som suppleant. Aulikki Honka med Tapani Hautamäki som suppleant. Eira Kangas med Päivi Tervola som suppleant. Osisko Miettinen med Houtsunen Lenita som suppleant. Vad är det? Ja. Jos saan esittää vielä niin, koska nyt tulee kuitenkin puheen kumpi valittuna varalla, että tämä Tapani Hautamäki olisi siellä valittuna varalla, niin silloin menisi niin kuin kaikki. Mutta Aulik, hän on tämän mukaan Aulikki Hongan varajäsen. Joo, hän oli siellä. Joo.
Entäs tämä Vesa Vainion pää? No se käy ihan hyvin. Joo. No kuka tahansa on muu. Vi kan då konstatera att istället för som Sauli Kattilakoskis suppleant så föreslås Vesa Vainionpää. Ja, Vesa Vainionpää. Har vi på klart nu hur vi har förslagen här? Kuka varapuheenjohtaja? Varapuheenjohtaja. Vice ordförande. Raimo. Tämä Visko miettii Viska repetera det här nu så vi har på klart hur det beslutar. En gång till. Lasse Mäkipelto till ordförande och till hans suppleant Arja Takala. Sen Sauli Kattilakoski till ordinarie och till hans suppleant Vesa Vainionpää. Aulikki Honka till ordinarie. Tapani Hautamäki till suppleant. Eira Kangas, Teori Naare och Päivi Tervola till suppleant. Sisko Miettinen, ordinarie och Lenita Houtsunen till suppleant. Finns det nu andra förslag än dessa? Finns inte. Konstatera då att dessa har blivit valda till Emsöfön koulun. Vilka ordinarie? Direktion. Här är också då. Personalens representant här är Kirsilä Marja-Liisa. Är hon ordinarie? Onko sen ordinarie och löytyn oja Terttu som suppleant? Forsby skola. Ordinarie Härmälä Jörjen, suppleant Bergqvist Sture, Inborg Gunn, suppleant Lundqvist Håkan, Alskog Bengt, suppleant Jansson Hans-Erik, Bundigård Elisabeth, Järn Marö, Wikström Gunnel, suppleant Eström Margareta, personalens representant Skog Karen, suppleant Lönnqvist Vanhanen Kerstin. Till ordförande föreslås Jörgen Härmälä och till vice ordförande Gunn Emborg. Finns det andra förslag? Finns inte. Konstaterar då att dessa har blivit valda till Forsby skolas direktion. Heimbacka skola. Ordinarie Backa Jan-Erik, suppleant Sågfors Max, Björk Ingvar, suppleant Forsman John, Dalfeldt Carita, suppleant Granlund Tom, Julfors Annette, suppleant Sundqvist Kerstin, Maud Olav, suppleant Jansson Marlene, till ordförande föreslås Jan-Erik Backa, till vice ordförande Björk Ingvar. Personalens representant Enna Rosemaj, Riv Erik. Finns det andra förslag? Om inte så är dessa valda till Heimbacka skolas direktion. Kyrkoby skola. Ordinarie Åminne Carl Gustav suppleant, Fortin Gumbrit, Molander Carl Gustav suppleant, Backman Margareta, Häggström Jan Anders suppleant, Hemgård Stefan, Häggblom Greta-Lis suppleant, Finni Margot, Storbacka Margareta, suppleant Keituri Pentti, lärarnas representant, det ska också vara här, Sjöblom Helena, Pettersson Inger, personalens representant Lundberg Liisemaj och Sandbacka Karin. Någon ordförande inte föreslag här, vad sägs? Henrik Åminni till ordförande och vem var vice ordförande? Carl Gustav Åminne, ordförande och sen var vice ordförande. Carl Gustav Olander. Finns det andra förslag? Om inte så är dessa valda till Kyrkoby skola. Kolby skola. Ordinarie Kass Lars, suppleant Margareta Sundqvist. Snellman Johan, suppleant Snellman Stefan. Maud Alf, suppleant Clemens Henning. Sederblom Gumbrit, suppleant Gullar Alf. Torp Helena, suppleant Fröberg Sten, till ordförande föreslås Lars Kass, vice ordförande Johan Snellman, personalens representant Tjekko Barbro Hockanen Kerstin. Finns det andra förslag? Finns inte.
Dessa har då valts till Kolbu skolas direktion, Lappfors skola. Ordinarie Sjömäre, supplant Nylund Nina, Granvik Christer, supplant Granvik Maja, Vik Per Albin, supplant Vik Britt-Marie, Hell Lolan, supplant Sandvik Stina, Linn Birgitta, supplant Hegman Eivor, personalens representant Hegman Ingalil, Nylund Sture, till ordförande föreslås Sjömäre och till vice ordförande Granvik Christer. Finns det andra förslag? Om inte, så är då dessa valda till Lappfors skolas direktion. Lepplaks skola. Ordinarie Söderholm Linnea, suppleant Alvika Nita. Henriksson Fjalar, suppleant Blomqvist Leif. Häggblom Ralf, suppleant Kärbs Peter. Häggblom Ullamaj, suppleant Högland Britta. Östman Rune, supplant Höglund Fredrik, personalens representant Brännbacka Inger, Löv Ulla, till ordförande föreslås Ulla Maj Häglund, vice ordförande Östman Rune. Finns det andra förslag? Om inte förklaras dessa valet till Lepplas skola. Sen är det Kormos skola. Ordinarie Hede Tore, supplant Stenmark Tore. Päivilä Marianne, supplant Sjöskog John. Törnqvist Rune, supplant Lindvall Sören. Matjus Håkan, supplant Löv Ulla-Britt. Sandström Marianne, supplant Ek Birgitta, personalens representanter Holmen Kerstin, Sjöskog Tore, till ordförande föreslås Tore Ede och vice ordförande Marianne Sandström. Finns det andra förslag? Finns inte. Konstaterar jag att nämnda personer har valts till Kormos skolas direktör. Sundby skola. Ordinarie Vik Brittinger, supplant Sandler Eva, Sundvik Johan, supplant Fagerholm Harriet, Knuts Krister, supplant Storholm Magnus, Snellman Thomas, supplant Ingers Gunborg, Jonell Lars Ole, supplant Strömsnäs Inger, personalens representant Greg Katarina, Lindros Jan-Erik, ordförande föreslås Brittinger Vik, vice ordförande Johan Sundvik. Finns det andra förslag? Finns. Ja, Bo Ester. Strömsnäs Ingmar. Strömsnäs Ingmar, ja. Korjaan. Strömsnäs Ingmar, alltså. Eftersom inte har framkommit andra förslag så tog det dessa väljas till Sundby skola direkt väljas. Så var det Ytteresse skola. Petti. Ja. Ordinarie Häggman Per-Erik, supplant Lindfors Ralf, Snellman Elis, supplant Ekron Mikael, Eriksson Anna-Maria, Klemets Agneta, supplant Smed Elisabeth, supplant Klemets Marita, Södö Harry, supplant Lasen Yvonne, personalens representant Björke Lingvall, Kankku Seivor, lärarnas representant Ekron Johanna Grön Kristina, Kristine, ordförande föreslås Per-Erik Häggman, vice ordförande Elis Snellman. Finns det andra förslag? Finns inte. Förklaras dessa valda till Ytteresse skolas direktion. Östensjö skola. Ordinarie Karina Riska, supplant Pia Öst. Solveig Portin, supplant Lise-Marie Hellman. Frej Öst, supplant Britt-Marie Isakas. Mats Fransén, supplant Lena Grannas, Britt Östman, supplant Annette Backlund, personalens representant Maj-Lis Tubb, Birgitta Löfholm, till ordförande föreslås Karina Riska och vice ordförande Solveig Portin. Finns det andra förslag? Finns inte, och då förklarar jag dessa valda till Östensjö skolas direktion, Överessa skola. Ordinarie Pettersson Jan-Erik, supplant Backman Karola,
Alvik Paula suppleant, Wern Liselott, Björklund Bo suppleant, Wikström Jan-Erik, Wern Karina suppleant, Snellman Lisen, Rogist Bär, Storbacka Gunilla suppleant. Till ordförande föreslås Pettersson Jan-Erik, vice ordförande Paula Alvik, personalens representant Kallgren Helena, Antfolk Henrik. Finns det andra förslag? Finns inte. Jag konstaterar då att dessa har valts till Överensa skolas direktion. Syysik skola. Ordinare Östman John, suppleant Torp Kerstin, Södö Kurt, suppleant Flink Kule, Pettersson Kristina, Tikkakoski Bojan, Tjekku Marianne, suppleant Eklöv Marianne. Till ordförande föreslås Tjekku Marianne, personalens representant Grankull Barbro, Björklund Hans. Eklöv. Vi föreslår här Eriksson Anita som ordinarie och Hellman Lise-Marie som suppleant och samtidigt Eriksson Anita som viceordförande. Finns det andra förslag? Finns inte. Jag förklarar då att dessa är valda till Syysikskolas direktion. Pedersöre gymnasium. Ordinarie Nils, Wikström Nils-Erik, suppleant Ek Birgitta, Kuoppamaa Gun, suppleant Lindfors Karula, Åman Sixten, suppleant Jansson Gumbrit, Lund Hans-Erik. Väntas nu, vad var det här? Nu får ni hjälp med det här. Vem var, var det här en lärare eller personalens representant, Lund Hans-Erik? Nej, ordinarie. Ordinarie, vem var hans suppleant? SDP. Ja, just det. Lärarnas representant var Stark Ralf Eriksson Roger, personalens representant Västerbacka Birgitta, suppleant Söderland Ståberg Diesemen, ska vara så. Till ordförande föreslås Wikström Nils-Erik, till så jag hoppar över Järn Göran och hans suppleant skulle vara Kass Margareta, till vice ordförande föreslås Göran Järn. Och denna suppleantplatsen föreslår vi, det blev på det sättet, föreslår Eklöv Manfrid. Finns det andra förslag? Finns inte. Då kan jag konstatera att de nämnda personer, föreslagna personer har valts till Pedersöre gymnasiums direktion. Kan vi konstatera att paragraf 13 är slutbehandlat. Vi går till paragraf 14. Val av medlemmar i interkommunala organ och samkommuner för åren 1993 till 1996. Petti. Här har vi då. Vi tar dem i ordningsföljd som det kommer här på det här pappret. Det är då först socialförsäkringskommission. Herr ordförande. Ordinarie Matt Bäckjärn, suppleant Nyron Karl Johan. Vidarvik, suppleant Fällman Liljen. Finns det andra förslag? Finns inte. Jag konstaterar att nämnda personer har valts till Pedersöre kommunrepresentanter för socialförsäkringskommissionen. Planeringskommissionen för gårdsbruksenheter. Ordinarie Östman Charles, suppleant Löfqvist Roger. Kjellman Mats, suppleant Nylund Erik. Stubb Lars, suppleant Bormestars Görel. Finns det andra förslag? Finns inte. Konstaterar då att nämnda personer har valts till planeringskommissionen för gårdsbruksenheter.
medlemmar i polisdelegationen. Ordinarie Keitturi Pentti, supplant Mattfolk Mikael. Svenfeldt Linnea, supplant Blomqvist Håkan. Lindvall Kai, supplant Lönnqvist Hasse. Pettersson Jan-Erik, supplant Vik Per Albin. Finns det andra förslag? Om inte så konstaterar jag då att nämnda personer har valts till medlemmar i polisdelegationen. Medlemmar i jorddomstolen. Alla ordinarie. Backman Carl Gustav, Björklund Stig, Björkell Barbro, Jansson Torleif, Berger Håkan, Nyman Jörgen, Rönnqvist Thomas, Antfolk Pär, Roslund Sven-Erik, Nybacka Gösta. Här var oklarhet om det är Antfolk Thor eller Antfolk Pär. Antfolk Thor. Det ska vara Antfolk Thor. Det kan då, finns det då andra förslag? Finns inte, kan då konstatera att dessa är valda till medlemmar i jordbruksstolen. Gode män vid skiftesförrättningar. Alla ordinarium. Eklund Kurt, Heikkilä Esko, Jansson Kui, Jansson Tuulef, Lundén Alf, Löfstedt Stig, Lönnqvist Stig, Nyström Tuubas, Mattbäck Jaan, Höglund Sverre, Lillqvist Göran, Lindqvist Kerstin, Nylund Alvin, Todin Evald, Wikström Göran, Vit Hans, Åvist Bo, Gramik Maja, Backstedt Göran, Björk Harre, Borgmästa Sky, Ena Algot, Flink Erik, Eggman Roger, Långsjö Ole, Majlin Mattbäck. Finns det andra förslag? Ja, Henriksson. Ordförande, det är också frågan om att Maja Gram. Hon var nog uppräknad. Hon var nog med. Kan vi då konstatera, om inte finns andra förslag, så kan vi då konstatera att dessa har nämnda personer har valts till gode män vid skiftesförrättningen. Gode män vid skogssyneförrättning. Ena Lars-Erik, Finne Per-Erik, Vitjan Anders, Hård Per-Oli, Enlund Karina. Finns det andra förslag? Om inte, kan vi konstatera att dessa har valts till gode män vid skogssyneförrättning. Då var det nämndemännen som fortsätter enligt den speciallag till 30.11.93. Skolnämnden i Jakobstad samt finska avdelningen. Pitkänen Pentti. Finns det andra förslag? Korkea Aho. Voinko vaan tiedustella tämän, että se on päivämäärä 30.1993 asti, että mitä tämä merkitsee? Jag kan väl säga det att det finns en speciallag som förlänger nämndemännens mandat. Siis on olemassa semmoinen erikoislaki, joka pidentää näiden lautamiesten niin kuin mandaattia. Sen takia ei tarvitse valita. Valitaan uudet sitten, kun on tulossa tämä käräjäoikeus. Silloin joudumme ottamaan kantaa siitä valitsemaan. Ja det var vid skolnämnden i Jakobstad samt finska avdelningen. Pitkänen Pentti. Vad det var föreslaget. Finns det andra förslag till det? Fanns inte. Konstaterar att Pitkänen Pentti är val. Direktionen för finska högstadier. Där har vi en suppleantplats, Petti. En del att svara, ja. Pitkänen Pentti på förslag, ja. Finns det andra förslag? Finns inte. Då väljer vi Pitkänen Pentti till suppleant för direktionen för finska högstadiet. Kommunalförbundet för folkhälsoarbetet i Jakobstadsnejden, det är väl samkommun. Ordinarie Julfors Torvald, suppleant Pettil Bo, Edström Bo, suppleant Östman Bo, Ede Tore, suppleant Blomqvist Rolf, Alskog Lasse, suppleant Mattius Håkan, Vik Britt-Marie, suppleant Forsman Rakel, Granstorp John, suppleant Forsén Lars. Har jag fel? Jag tycker jag har fått för mycket namn. Var Forsén bort? Ja. Ursäkta, istället
Det ska vara Snellman Sixten. Till ordförande föreslår vi från Peresöri Torvald Julfors. Eklund. Föreslår herr Greve Rolf som ordinarie och Stubb Kurt som supplant. Det blev lite oklart här med det här Vik Britt-Marie suppleant. Är det Forsman Rakel? Forsman Rakel, så det är då. Då kan vi konstatera också att denna församling inte kan välja ordförande i fullmäktige det här, i samkommunen för folkets arbete i Jakobstadsnämnden. Men vi får föreslå. Finns det då andra förslag till samkommun fullmäktige? Om icke, så förklarar vi då dessa val med denna sortering som var här. Vasa sjukvårdsdistrikt, Bettil. Ordinarie Höglund Bo Samfrid, supplant Vilman Gösta. Löper, supplant Kjellman Ulla. Wikström Mona, supplant Alvin Nylund. Finns det andra förslag? Finns inte. Borde dessa väljas dessa till representanter i samkommun fullmäktige för Vasa sjukvårdsdistrikt? Regionplanen för bundet. Ordinarie Bettil Bo, suppleant Finne Per-Erik. Lillidal Lund Vann, suppleant Olin Tomme. Sandberg Henrik, suppleant Lars Falk Henrik. Finns det andra förslag? Finns icke. Då torde förklara jag dessa valda till regionplanen för bundet. Det också är samkommun fullmäktige. Yrkesskolan i Jakobstad som heter någonting annat, men ordinarie Solström Sven, suppleant Palm Vidar. Nystrand Håkan, suppleant Edi Per-Erik. Björk Viveka, suppleant Pettersson Per-Erik. Finns det andra förslag? Finns inte. Då är dessa valda till. Det är också samkommun fullmäktige för Norra Österbottens yrkesläroanstalter. Korkulla. Ordinarie Portin Kristina, suppleant Lindfors Ralf. Forsman Rakel, suppleant Finnberg Ulla. Det här har också ett mycket invecklat namn. Vi vet vad det är, och det är Korkulla. Det är också en samkommun. Jag vågar inte på rakan säga det någon som specialomsorger i svensk Finland. Samkommun. Men i alla fall så har vi då, finns det då andra förslag till det här? Om inte, så förklarar vi dessa valda som Peresöres medlemmar i denna samkommun fullmäktige. Landskapsförbundet som är Svenska Österbottens landskapsförbund och är en förening. Varsågod. Ordinarie Finne Per-Erik, suppleant Snellman Johan. Lillidal Ingrid, suppleant Törnqvist Eugen. Sitra Allan, suppleant Sandberg Henrik. Eklöv. Föreslår herr Eklöv Gudrun och suppleant Leo Alvik. Finns det andra förslag? Finns inte, och vi förklarar dessa valda som ombud i denna föreningsfullmäktige. Eller det årsmöte. Kokkolan ammattikoulu. Ordinaari Palm Vidar, Jokiniemi Raivo. Mäkipelto Lassi, suppleant Englund Tuula. Finns det andra förslag? Finns icke. Då förklarar jag att dessa är valda som vår representant vid Kokkolan ammattikoulu. Det är också säkert en samkommun. Eskon keskuslaitos, som också heter någonting. Ordinaari Hautamäki Tapani, suppleant Englund Tuula. Höglund Lea, suppleant Snellman Sixten. Eklöv. Korti Peter ordinaari och Löv Tuula, suppleant. Finns det andra förslag? Finns inte, och då förklarar jag dessa valda som våra representanter i detta samkommuns fullmäktige. Kronoby folkhögskola. Ordinarie Lillqvist Peter, suppleant Blomqvist Leif. Kjellman Ulla, suppleant Lillqvist Ole. Finns det andra förslag? Om inte, så förklarar jag dessa valda som våra representanter i Tervuksen samkommun. Samkommunen Kronoby folkhögskola.
Rättshjälpsnämnden. Ordinarie Pettersson Inger, suppleant Kjellman Marianne. Finns det andra förslag? Finns icke. Klara dessa val. Så finns det direktionen för specialundervisning, Petti. Ordinarie Verno Maivor, suppleant Lund Monika. Finns det andra förslag? Finns inte, då förklarar jag dessa valda. Keski-Pohjanmaan maakuntaliitto. Ordinarie Löpär, suppleant Pettilbo. Korkeaho Raivo, suppleant Vilman Gösta. Finns det andra förslag? Finns inte, då förklarar jag dessa valda. Herr ordförande, jag skulle till sist vilja lite säga det har påstått att fullmäktige här i Pedersöria försöka få lite för mycket poster i olika nämnder. Vi har blivit beskyllda för att vi är makthungriga. Det är ju så att med den nya förvaltningsreformen så är ju makten flyttat så att säga neråt från fullmäktige till nämnder. Vilket betyder i praktiken att nämnderna har större ansvar. Vi tycker att vi ska borde ha ännu mera fullmäktigeledamöter med i det här våra nämnder. Vi har väl medeltalet 1-2. Så jag tycker att det är fel att vi skyllar oss för att vi har varit för makthungriga. Vi har förståelse för de människor som säkert inte har fått sina poster i och med att nämndposterna har minskat. Men vi har försökt vårt bästa och det här är vårt resultat. Tack. Kan vi då förklara paragraf 14 avslutat? Paragraf 15 anhållan om kommunborgen SF Karavan i Jakobstadsnejden. Diskussion. Kas. Herr ordförande, fullmäktige olika repriser bevilja kommunalborgen. Vi har tagit både mindre och större risker. I det här fallet så ser jag inte alls någon risktagande. Det här är säkert, som man brukar säga, pottet. Men för den skull så är jag inte beredd att ge. För jag tycker det här håller på att bli ett otyg att man ska ha kommunalborgen för en summa om 40 000 mark. Jag befarar att om vi går med i det här så går vi in på en linje där vi får en massa förfrågningar på väldigt små summor. Jag föreslår att vi icke beviljar denna borgen med dessa motiveringar. Herr ordförande. Jakobstadsnejdens husvagnsförening arrenderar ett 16 500 kvadratmeter stort område av kommunens mark vid Sexjö. På detta område har husvagnsföreningen byggt servicehus och gjort ett storartade arbetsinsatser. Jag har ett flertal gånger haft tillfälle att bekanta mig med området, bland annat med resning av midsommarstången, och mina intryck av området är enbart positiva. Strandlinjen nedanför området är allmänt strandområde. Vidare ska en allmän parkeringsplats i ordning ställas varför allmänheten har möjlighet att bekanta sig med platsen. Husvagnsföreningen ämnar bygga ut servicebyggnaderna med fler duschar, invägvc, dubbla avloppstankar med mera, för vilket föreningen beviljas ett lån på 40 000 mark. I mellantid är föreningens arrendekontrakt uppgjort endast för 10 år och sålunda inte intäckningsbart. Herr ordförande, angående husvagnsföreningens anhållan om kommunalborgen för nämnda lån, som ju är, som jag ser det, också mycket litet, men jag antar att styrelserna har funderat på saken och med deras sakkännedom i frågan så understödjer styrelsen ett förslag att borgen till lånet beviljas. Sandberg. Herr ordförande, utan på något sätt undervärderar den här föreningens arbete så stödjer jag kassaförslaget. Nystrand.
ordförande Västra fullmäktige. Jag förstår mycket väl att det här är en liten summa och att vi kanske inte här i kommun ska börja allt för mycket rodda in oss i såna här småborgens förbindelser. Det här tycker jag ändå är ett specialfall i och med att det är en arrendator åt kommunen. Och det här, jag tycker att det här gänget som har jobbat där så faktiskt satsar en hel del på det här arbetet. Och då är 40 000 mark ganska lite, för det är en mångdubbel summa som de själva satsar i det här. Så jag tycker att det här ska vara en fin gest från kommunens sida till en duktig arrendator. Jag understöder styrelsens förslag. Är diskussionen avslutad? Diskussionen är avslutad och under diskussionens gång har då kommit förslag från fullmäktige Kass om avslag understött av Sandberg. Och då förrättar vi omröstning så att styrelsens förslag är ja och Kass förslag nej. Följas sålunda omröstning. Avskog Lasse. Ja. Alvik Leo. Ja. Andersén Gunn. Ja. Andersén Sten. Ja. Blomqvist Rolf. Ja. Ede Ture. Ja. Edström Bo. Ja. Eklund Gudrun. Ja. Eriksson Roger. Ja. Finneberg Erik. Ja. Forsén Lars. Ja. Granstorp John. Julfors Torvald. Ja. Högmund Bussanfrid. Ja. Kass Gustav. Nej. Kivikangas Tarja. Ja. Kjellman Ulla. Ja. Korkeaho Raimo. Ja. Lindqvist Ule. Ja. Lindqvist Lindfors Ralf. Nej. Löpää. Ja. Matsson Bo Anders. Ja. Nystrand Håkan. Ja. Olin Tommy. Ja. Pettersson Per Erik. Ja. Pettil Bo. Ja. Sandberg Henrik. Nej. Snellman Johan. Ja. Snellman Sixten. Ja. Tupeli Aulis. Ja. Wikström Muuna. Ja. Öström Mai. Ja. Törnqvist Öysen. Ja. Sundsten Karl. Ja. Forsman Raake. Vi kan då konstatera att styrelseförslag erhållit 31 röster och det av Kass framställda förslaget 4 röster. Och vi konstaterar då att styrelsens förslag blir kommunfullmäktiges beslut. Ärendet slutbehandlat. Paragraf 16, anhållande om tilläggsmark, Sundby UF. Diskussion. Diskussionen avslutad. Konstaterar att kommunfullmäktige har beslutet i enlighet med kommunstyrelsens förslag. Ärendet slutbehandlat. Paragraf 17. FSK och Finlands kommunförbundskongress 25-27-5-1993. Diskussion. Eklö. Jag är här föreslagen som en suppleant på nämnda kongress, men vill avstå från det här för jag av personliga skäl har knappast möjlighet att delta och skulle istället föreslå Pettil Bo. Finns det då andra förslag än dessa? Vi kan väl då omfatta den här ändringen utan omröstning. Konstaterar då att eftersom inga andra förslag än dessa har kommit och med den här ändringen så förklarar jag då att dessa som finns här är valda till representanter i FSK och Finlands kommunförbunds kongress 25-27-5-1993. Ärendet slutbehandlat.
Och eftersom inte för det finns flera ärenden så förklarar jag detta fullmäktige möte som avslutat. Tacka fullmäktige. Säker med alla min